Lottie, båda utropar sig alltså som segrare. Vad händer nu? Ja, visst är de segrare på ett sätt. Den ena just för att han leder det parti som blev störst och den andra för att han då var den mest framgångsrika i den allians som blev störst. Och de tog ju också båda röster från de mer etablerade partierna. Men i italiensk politik så är det så att det är presidenten som bestämmer vem som har störst möjligheter att bilda regering och alltså är den som så att säga är segrare. Kan de regera ihop då? Det är svårt att se det i nuläget. Ledaren, även om de då tillsammans skulle kunna göra det och få majoritet, ledaren för La Lega, Han sa ju att han fortfarande inte har givit upp tankarna på att leda en högerledd regering på något sätt. Och det är också svårt att se att han skulle gå in som ett mindre parti med femstjärnerörelsen. För det är ju ett parti som har gjort som sitt signum att kritisera alla andra och som har gjort sig många fiender på det sättet. De här partierna står långt ifrån varandra politiskt men har också beröringspunkter, inte minst i invandringskritiken och i kritiken av euron. Och det är viktigt att konstatera att i Italien så har åtstramningspolitiken gjort att många har det svårt. Inte minst ungdomarna som har svårt att hitta jobb och bostäder. Och vi träffade många ungdomar som var glada idag. Trovare lavoro in Italia, come ho detto, è molto difficile. Non è un'operazione semplice. Io ho più volte provato a cercare lavoro all'estero e ci sono anche riuscito. Ho lavorato per un periodo di tempo a Madrid. Stiamo attraversando un periodo che non ci lascia. Ungdomsarbetslösheten ligger på över 30% i Italien. Det är dubbelt så högt som snittet i Europa. Hundratusentals unga har lämnat landet. I takt med att landets krisande ekonomi återhämtat sig något och stimulansåtgärder genomförts har ungdomsarbetslösheten sjunkit. Men den sittande vänsterregeringen lyckades ändå inte locka de unga väljarna. Sono contento che il Movimento 5 Stelle abbia preso tutti questi voti, anche perché è la prima volta che un partito come il Movimento 5 Stelle riesca a portare un cambiamento nella politica italiana. Tusculano är en av de Romförorter där femstjärnerörelsen fick flest röster. Just to see new faces. We have been having the same politician for the past 34 years. I think it's enough. Enough is enough and the results are what everyone can see. So time to go home for them. Över hälften av de italienska väljarna vände de tidigare maktpartierna ryggen och valde missnöjespartier som av många tidigare sett som obskyra eller alltför extrema. Abbiamo provato a eleggere Renzi e non è andata bene, diciamo, per l'Italia. Abbiamo eletto Berlusconi e non è andata molto bene. Ci rimangono solo loro da provare, comunque. Marco Picciere röstade på främlingsfientliga La Lega. Femstjärnerörelsen litar han inte på. Il Movimento 5 Stelle è un movimento che ha idee chiare ma non ha la capacità di realizzare le proprie idee. Ha un buon pensiero ma viene interpretato male e non mi ha espresso così tanta fiducia.